Nej, det är ju verkligen inte, Rickard. Och speciellt inte den här månaden när vi har dubbla vinstchanser. Men dubbla vinstchanser, ja, det innebär ju också dubbla vinnande orter. Och det är lite svårt för mig att köra ut två bilar själv. Jag får helt enkelt dubblera mig själv då. Vi får se hur det går. Håll tummarna. Vad sjukt! Det gick ju! Okej, men Putte, om du tar den där bilen till Klippan så tar jag den där till Svedala. Är det okej? Toppen. Vad sjukt! Tjena, Jimmy! Hej! Hur är läget? Jag är bra. Är det? Jag har lite guld här till dig. Ja, fram med det då. Jag testar orienten. Ja, varsågod! 333 334 spänn! Grattis! Ja, vad sa du nu då? Ja, det är guld! Hur länge har du jobbat här? 30 år. 30 år? Har du fått någon guldklocka? Nej. Då får du en bil av mig istället. Nej, jag skojar. Vad snackar vi? En splitter ny Volvo V90 D3 värd 396 000 spänn! Pengar på kontot och bil i garaget. Bättre kan inte bli. Hej Roland. Hej. När man bor i rätt postnummer, då vinner man 1000 spänn. Grattis. Tack för det. Vad gör man för en 1000-lapp då? Ja, jag tar ut dem ifrån. Jättebra idé. Men du... Jag har med mig ett guldkuvert till dig. Roland Pettersson. Stort grattis till 1 001 000 kronor. Hej då. Sådär ja. Och om ni undrar hur det gick för Putte nummer två, ja, då får ni kika på vår YouTube-kanal. Mm.